och välkomna till Tanzania och ännu ett avsnitt med Sandy och Tone bakar. Här i Kudu Lodge, någonstans i Tanzania, inte riktigt säker på var. Vi ska baka lussebullar idag. Risken att det failar finns för att ingredienserna är inte precis som hemma. Här är då smöret som vi har förberett som ska smältas. Smöret här smälter av sig själv i plåten för att det är så varmt. Det är cirka 35 grader ute. Jag tror att lussebullarna gillar sånt. Long lasting milk här. Jäst, vet inte riktigt hur den här fungerar. Saffran som jag köpte på kryddmarknaden. Sen har vi då mjöl, socker och russin. Vi har ett ägg till pensling och min fold cup som decilitermått. Viktigast av allt är fläkten. Tone, vi måste ta en paus. Men vi börjar med maffet. Stöt saffran med lite av socker i en mortel. Vi har ingen mortel. Ta typ. Men vilken ordning ska man göra det men här? Men ta typ någonting och... Smula gästen i en degbunker, men då det gör vi det. Den är ju färdig smulad. Smält matfettet. Det håller vi på med nu och sen så sätter jag in mjölken. Saffranet ska i det smälta matfettet. Sen tillsätta mjölken. Ska man koka den här? Jag är inte direkt jättebra på det här med bakning. Var tog du vägen med saffranet nu? Stöt saffranet med lite av sockret. Då ska jag göra det, eller hur? Ja. Det här saffranet är nog pure of the pure. Man kör känslan när man bakar, då blir alltid bäst då. Det luktar absolut ingenting. Ska inte det där lukta saffran? Det skulle lukta jättemycket. Jag luktar bara bunken. Nu så blandar vi saffranet med lite socker. In. Och man tar varenda liten strimla av saffranet, för det är ju dyrt. Vi måste väl ha mjölken först, eller? Väldigt tacksam över att Tone är med mig på det här, för det här hade inte gått lika bra utan kanske. Nu kommer bästa låten. Nu ska vi ha lite salt. Kom nu. Elinor, kan du hämta lite salt åt oss? Before Christmas, there is just one thing I need. I don't care about the presents underneath the Christmas tree. I just want you for my own. More than you could ever know. Okej, nu tror jag. Kolla här nu hur det ser ut. Myra, vänta, var det Myra? Nej. Nej, det tror jag inte. Jag tror inte att det där var saffran, jag tror att de har lurat oss. Jag tror det, för de sa att den inte var köpt här. Vänta, skulle du ha gjort det där nu? Ja. Det här ska också i. Vänta. Köpte du saffran? Behöver du ha den? Kan vi ha den till våra lussebullar som bakar till alla? Snälla Johannes. Vi har haft i, men den smakar inte jättemycket. Yes. Johannes har då köpt med sig saffran hem, men vad gör vi då med kvinnliga övertalsförmåga? Vi tar det saffranet. Kolla färgen. Det är bättre med två dåliga saffran än en dålig saffran, eller? Det luktar absolut det ingenting. Men ska vi, kan vi försöka mockla den där lite bättre? Det här går inte bra alls. Men alltså, de är gjorda av sten, eller hur? En sån. Vi finhackar det då. Nej, vi tar bara en sax. Det är ett skämt. Det här är inte saffran. Men sen den saffran har de i Malta också. Men det luktar ingenting. Men det ger bara färg. De säger att de typ har det i ris och det ska ge färg till det. Så. Inte smak. Jag vet inte. Det kunde de ha sagt när jag sa att jag skulle göra lussebullar där i Afrika. Ja, okej. Men det ska alltså... Men jag tror att det ger nog lite smak när det liksom blir varmt kanske. Nu kommer vi till nästa nivå på bakningen, vilket är jobba med händerna. Tone är väldigt bra på att använda sina händer. Vilken ful färg, den är typ grå. Det här är typ diarréfärg. Det här är en diarréfärg. Om folk har typ så här leverproblem och typ så här är gula, då folk med leverproblem har den här färgen. Men sluta! Det är så att Tone jobbar på mag- och tarmavdelningen, så att hon vet. Hon vet exakt vad hon pratar om. Jag tror att Tone, jag vet inte vad hon behöver lite luft. Kolla på degen, den är jätteful. Så här ska inte lussebullsdeg se ut. Nej! Ser mer ut som pepparkaksdeg. Har vi sagt att vi gör lussebullar? Jag menar att vi gör pepparkak. Nu är det så här att vi sitter här och lyssnar på julmusik. Och ligger med mig. Och vi väntar på att degen ska jäsa. Men det går inte så bra. Ingenting. Eller? Kanske. Nej. Vi återkommer och jag... tvivla på att det blir några bullar alltså, tyvärr. Ja, då har degskiten jäst i 45 minuter. Här är resultatet.
Tone, hur beskriver vi degen? Alltså, jag tycker fortfarande den ser ut som någon så här leverdålig bajs. Diarréklump liksom. Vad fan? Men, oj. Ja, vi ska baka ut det här nu ändå. Som kavel har vi en gammal vinflaska. Är det vin kvar i den? Ja. Kan dricka lite sen. Tone, berätta för kameran vad vi ska baka. Okej, så vi ska göra kanelbullar. Så smör och kanel och socker. Så misslyckad lussebulledeg som blir en kanelbulle. Typ en hybrid liksom. En hybrid. En hybrid. Som en mermaid. Men det ska bli mycket, mycket tunnare. Gud vad mycket smör! Så där mycket smör kan du inte ha. Det är klart vi kan. Okej, det kanske var lite mycket smör. Plåtarna är förberedda. Med lite inbakade flugor. Först. Men vad ska vi göra med smöret? Äta upp det. Vill du ha lite snack? Okej, ta lite kanel. Nu, jag gör resten okay. här. Men det kan ju inte ha jättemycket kanel. Nej, men det är det här som alltid är fel på kanelbullarna. Att det är alltid för lite kanel. Fast det där är ju alldeles... Nej! Det kommer ju förgifta folk. Det här blir så bra. Vad tycker du att den är för färg? Har vi en kniv? Kolla vad fantastiska ändå! Det är väldigt satisfying att skära de här. Det är lite så här, man blir lite upphetsad nästan. Tone, här får du en obakad kanelbulle. Skål, bra jobbat! Den var inte alls rätt. Den får gås ut. Den var faktiskt god. Jag är singel, så ring mig på 0. I will bake for you. Är det någon som vill anställa mig för ett matlagningsprogram? Vi alltså, bakar med Sandy. Bakar med Sandy på resande fot, tänker ja, jag. Typ, ja, när du reser så, så liksom lagar du någonting varje gång. Ja, det här är alltså en hybrid mellan kanelbulle och lussebulle. Mm. Vi kan egentligen bara ställa den här brickan i solen så kommer den baka sig av sig själv i värmen. Santa Lucia. Sjukt vackra bullar. Okej, kom igår. Nu är vi på väg alltså till restaurangen där vi ska få låna ugnen. Det blir jäkligt intressant. Oj, kolla, de har sån här kalkon. Nu ska vi vänta 10-15 minuter. Yes. Is it the cooking though? Okay, so. It's cinnamon bun. Okay. It's buns. Wow, vad fina de är. Thank you. Yeah, you have to try them. Thank you. Thank you so much. Thank you so much for letting us use these. It's very nice of you. Jag kände kanel. Mm. Alltså, det är ju. Det smakar smör och kanel. De var jättelyckade blev det. Och nu ska vi dela ut de här till våra kompisar på bussen. God jul! Gör vi det? Nej, vi äter lite först. Vi äter först, ja. Det står här nu.